Nu måste jag ner lite. Har du sett isbjörnen? Hon sitter på sin isberg. En gång i tiden så var det här mycket större, det här isberget. Och egentligen har du hört talas om isbergseffekten. Jag ska veta, du ser isberget. Det är bara 10%. Sen så ligger det 9 gånger större isberg till detta. Hon blir vattnet utan. Men det blev bara mindre och mindre hela tiden. Jag har inte isbjörn någonstans att bo. Vet ni varför? Ja, precis, det står där till och med. Det här med växthuseffekten, det blir ju varmare överallt hela tiden. Och så smälter den här isen här uppe i Nordpolen, där isbjörnarna bor. Och så försvinner hennes hem. Det här med golfströmmar, har ni talat om golfströmmar? Jag är lite skiljande. Golfströmmar, det finns massa golfströmmar som går i havet här. Överallt. Det finns 2 stycken, det finns en kall och så finns det en varm. Och när det blir varmt så här, växthuseffekten ligger på jorden så här. Kustar solen in så åker den ut utan att det var värmare och så värmer den upp. Det här golfströmmarna värmar golfströmmarna. Den värmer upp i bergen under till. Smälter så små hål överallt. Det finns inget. Ja precis, under. Här. Och så försvinner flak och isberg. Och så måste isbjörnen flytta till ett annat ställe. Men de är inte så bra simmare. Har du talat om det? Ja, har du gjort. Bra flicka. De är inte så bra simmare. De klarar sig inte alltid till nästa isberg. Och vad som händer, de vill inte ta på. Ser du något här i dem? Ser du?